och biter bra. Han utmanas av två startraketer. 5M, 10 Insider försöker ta sig förbi. Olle Alsén viker fram, körspöt, kör vad som går. 5 10 Insider med övertag. Kan han ta sig förbi in i den första kurvan? Nej, han fick det inte. Nej, just att han behövde korrigera 5 10 Insider. Där kan han tappa segern. Galopp för 9 Echelon. 1 Nimbus Serie har lyckats fånga upp nummer 5 10 Insider som har ett visst övertag i andra spår i utgången av kurvan. Snart tack för upploppsrakan. Och han bara öser på Olle Alsén tillsammans med 5 10 Insider. Tillbaka på tävlingsbanan. Han har knäckt ledaren. Han är på väg mot ännu en triumf i speed race. Och vilken stund för Olle Alsén. I mars var han inte säker på att 5 10 Insider skulle vara kvar i livet. Nu vinner han speed race. Och titta vilken fin gest. Oj, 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 oj. Ja, men vilken glädje, vilken kärlek till hästen. Det här var han så värd. Han är ju kung i det här loppet. Det är hans lopp, döp om loppet. Ja, men vad han förtjänar den här segern. Och som vi säger, spår ett bakom bilen. Det är orättvist att vi ska höra en spårlott igen. Men heter Empty Insider, det spelar ingen roll. Han tappade lite ingången i kurvan och ändå bara rätar han till det och går ifrån att man till och med hinner göra sån här snygg segergest, men framförallt hinner göra segergest. Han vinner ju med så stor marginal. Han sa en gång, om travet bara hade handlat om 600 meter, då hade MT Insider varit gud. Ja, han hade rätt. Ja, alltså vi gör så här. Oj, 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 oj. Tack, tack för showen, säger jag till MT Insider. Att vinna det här loppet utanpå att sänka Nimbus CD på det där sättet. Alltså, det trodde inte jag faktiskt. Jag tänkte, nej, han kommer inte förbi nu, är det kört. Jag tänkte också så. Han kommer inte vara lika vass i hit två. Men satan vad han bara växlar om. Han vill vara först. Och kolla öronen, han gick fram dem. Han vet exakt vad mållinjen är. Han var ju fruktansvärt bra, hästen. Det måste vi också säga. Alltså, det var ju Nimbus CD han klädde av fullständigt. Det var bra. Åh, så mycket som rusar genom Olle Alsén nu. Ni är säkert många där ute som har hästar nära er. För Olle Alsén så har hela livet handlat om hästar. Ända sedan han fick sin skolning hos Björn Skräcken Linder som på många vis har invigt Elitloppshelgen. Olle som säger att MT Insider varit och är hans drömhäst. En kompis varje dag i stallet. De har tagit, eller han har tagit Olle till ställen och publiken och jubel och applåder och stunder som man drömmer om när man börjar med trav. Stolpe in till att börja med. Alla trodde att du skulle, många trodde att du skulle ta spets. Du fick den inte, man kan vinna ändå tydligen om man har MT Insider. Ja, så är det. Jag var ju förbi med allt utom jul, men sen kom jag inte förbi och man vill ju inte köra något fult heller. Så jag tänkte att jag har ju den där längden, så fortsätter jag köra. Och sen blev det härlig defilering sista biten in mot mål. Jag förstår det. Ni har vunnit det här loppet 3 gånger nu. Ja. Du hade ett förslag på namnbyte för här om året, vill jag ja, minnas. Ja, vi hoppas att han kanske kan få det när han... Tänkte ju vara med nästa år och förhoppningsvis när han är 12. Sen kan de ju få döpa om det med lite tur. Man tycker väl att han är värd att det ska få heta MT Insiders lopp. Det tycker jag också. Det tror jag. Han är personerar det här loppet i alla fall. Ja, det gör han verkligen. Ni två gör det. Stort grattis. Tack så mycket. Slängkyssar och applåder till MT Insider som gör att V4-värdet startar på 99 kronor. Vinnaroddset 6 och 10 hos spelbolaget ATG.